Doktor David, har påven en rolig mössa och skiter björnen i skogen? Det är faktiskt sant, både och. Då har vi rätt ut det. Tack Dr. David. David Everhart, beroendeläkare, psykiatiker. Ena halvan av Hälsopodden, Dr. David och Farbror Erik. Och jag som pratar är... är Erik Hörstadius, skribent, vinnare av Biggest Loser VIP, vilket år? 2018. Ja. och lite annat. Och i likhet med, med påven och björnar, stundom har jag rolig mössa och stundom skiter jag i skogen. Du gör det alltså? det, är alltså det, är, det, ofta, det händer ju inte ofta. Jag har aldrig sett dig ha en rolig mössa heller faktiskt. Nej, alltså, det är så har påven en rolig mössa, skiter björnen i skogen. Ja, har farbror Erik en rolig mössa, skiter farbror Erik i skogen. Typ nej. Nej, nej det skulle jag säga. Det här, är en det, är som säger liksom. det här är en hälsopodd i bred mening. Vi tar mm. upp samhällig hälsa, mm. mental hälsa och eh, också, fysisk hälsa ibland. Ja, men det var länge sedan. Det var länge sedan eh, och eh, det kommer ett riktigt tungt eh, träningsavsnitt snart. Mm. Ja, det får vi lova. Då och, och, och kommer vi ha en, en prominent gäst också som eh, kommer coacha mig lite eftersom jag, är, alltså jag är ju... Alltså jag vet inte ens vilken gäst du pratar om men det får du inte berätta antar jag. Nej men jag, han har sagt, det är en näst snudd på idol för mig liksom. Mm -hmm. Och han har sagt att han gärna han vill vara med. Äh, vi ska inte sitta och gissa. Jag, jag, Nej. Och, det, det, är inte, det är inte så att hela Sverige känner till honom men han är en underbar peppgubbe mm. och han älskar oss. Mm -hmm. Kul. Jag ser fram emot det. Ja, och en liten idrottsman som nu, men han Cirka 50 nu, han är fortfarande liksom... Men han, han, han är ju inte lika bra som när han var liksom 30. Det är få som är. Ja. Alltså när de är 50. Alltså, när det gäller då det fysiska så om man är toppad vid 30 har man ju ingen chans att vara lika bra vid 50. Däremot är det många som naturligtvis är mycket bättre vid 50 för att de levde som, som totala slashasar. Och... Jag, är mycket, jag är mycket mindre stel som 57-åring än vad jag var som 56-åring. Och haft en... även som 18-åring ja. tror jag. Ja. Du har haft en, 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 en bra hälsoresa, kanske kan man kan säga, senaste liksom, eller i, i din medelålder. Uh, ja, jo, det har jag ju haft i min medelålder. Men, uh, men sen har jag problem med en axel som har fått mig att behöva stretcha maniskt. Uh, har du märkt att jag har fått lite bättre hållning? Jag brukar ju <laughs> se ut som en gamarnas. Du vet jag, jag, jag har ju här, ja, Jag har otroligt starkt öga för mäns hållning. Det är, det, nej, det, varje det, det, kväll jag lägger det, det, mig så antecknar vilka män jag mött idag hade, liksom, hade bra, ja, Nej jag ja, har inte ja, tänkt på det. Men the theme, jag har själv tänkt på att jag alltid liksom är, har dålig hållning. Och sen så slog det mig för någon månad sedan att nej, men det, det är ju liksom inte så att jag har puckelrygg riktigt. Utan det är mer att jag drar, huvudet sitter liksom väldigt långt fram. Nu när du säger det, ja, så. Så, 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 så att nu har jag börjat köra ugglan ugglan är att man för huvudet fram och tillbaka hela tiden. Ja. Och det, har, det har gjort att jag har fått mycket starkare nackmuskler som kan hålla tillbaka huvudet lite bättre. Ah, cool, cool. ja. Har det här någonting med smärthantering gör det? Så att göra? Alltså, mm. Du bara tycker att du har varit... Att för dålig hållning har faktiskt varit ja, men, någonting som har ja, frågat dig? Eller? Har, jag har äh, haft väldigt ont i vänster axel och äh, axelparti där och då har jag börjat köra liksom äh, stärka upp äh, skuldermuskulaturen och då kommer jag över den här äh, ugglan som jag kör. Det här med axel, det är nästan traumamässigt för mig. För Jag har haft fruktansvärda axeln hoppar ur led situationer i livet och jag är opererad för det. 2016, jag var lite privat i förra avsnittet. Jag lite privat, men... Det, det, var så, det var så fruktansvärt. Du, du har blivit, vi har blivit såna vänner med våra lyssnare nu så att vi delar med oss. <laughs> men det, lite var, mer. Det, var, det var fasansfullt eh, framförallt en gång. Då, eh, axeln hoppade ur led, jag var på landet och eh, det var, det var så här, nästan skjut mig. Liksom. Mm. Eh, ja, men det är hemskt. Och alltså så hade jag, jag hade en vän, rent ur, just den, den... jag hade en vän där som sov över. och, och så var, Um, Som råkade veta hur man reponerar en nah, axel. Reponera, det är ju det man kan göra. Det har ni sett på film kanske. Det går ju liksom att knuffa en, en kul eller vad det heter i, in, in, i, in i leden. Igen, in, så, ja, mm, in, mm, så att liksom mm. en, en kulan ska rulla runt. Det. Men, nej, det var inte det han gjorde. Utan det, var, om vi ska, det här var en, en av de absolut mest traumatiska upplevelserna i mitt liv. Uh, jag vaknar. och har då i sömnen, så har då min, min axel hoppat ur led och, och smärtorna är, det ser det smärtan och det ser det någon slags, det finns något fasansfullt i att kroppen är bara konstig. Och så lyckas jag väcka en dotter, hon var då, eh, eh, hon var nio. Mm. Och eh, säger till henne, gå och väck Peter då min, min vän som sov i liksom, en annan del av huset. Så försöker hon komma tillbaka, jag kan inte väcka Peter, du måste skrika liksom. Hon får liv i Peter och sen Peter kommer in och han trycker i mig massa såna här eh, i prägnaktiga grejer med, och, och ringer Norrtälje sjukhus. Eh, nej, han ringer, ja, han ringer 1177, skitsamma. Eh, och eh, ja, ganska snart är en ambulans på väg från Norrtälje. Uh, uh, man hör ju mig. Alltså, Då var det nu det som, 112 det, han ringde, inte 1177. Ja, jag vet inte var han började. Skitsamma. Eh, när han pratade med den som sa, vi skickar ambulans, då hörde man mina smärtskrik i bakgrunden. Eh, sen kom, hette de Erik och Christer möjligen, två underbara sköningar. Men det, det tog ju någon Lång tid. Ambulanspersonalen pratade du om då? Eller? Ja. Så och... det var liksom inte Erik och Krister som någon sa från Ullared <laughs> som kom? <laughs> Nej, det var två riktigt, riktigt, riktigt sköna. Men då, då hade jag ju någon, först skulle det ja, jag vet inte om, om det var 45 minuter eller två timmar som jag låg och skrek i med smärtorna. Men då kommer då, jag sa ju att det här är på mitt livs värsta upplevelse. Som sagt det var 2008. Sen kommer då mitt livs typ allra bästa upplevelse. Vilket har med dagens ämne att göra. Mm. Det är när Erik och Christer trycker i mig morfin, morfin. och vad heter det? Ketogan. Ketamin? Nej, nej, nej. Du fick ketogan. Ja. Det är ett opio, opioid. Ja. En opioid. Det som hände var jag jag i alla fall trant. att alltså, om, om, du tänker, om, om du visualiserar Dr. David. När man häller massa vatten i ett handfat eller i en diskho. Och så tar man bort proppen så att säga. Mm. Så ser du hur vattnet som är en virvel mm. liksom, rinner mm. ut och så är mm. det tomt. Va? På det där sättet, min smärta var mm. vattnet mm. och så tog man, genom att de tryckte i mig de här drogerna, eh, så bara ut, smärtan ut och så ser jag nästan som en inre bild, mm. den här virveln. Mm. Liksom. Mm. Eh, och så är all smärta borta och nästa grej är, jag börjar få så här sköna hallisar, alltså hallucinationer. Och jag berättar för mina döttrar som är där, även den yngre där och min, min nära vän Peter. Och då hade en kusin anslutit också. Så var det Erik och Krister och ambulansmännen och möjligen någon. Så det var en sån här show. Det var liksom en show i, i, i rummet där på landet. När jag berättar för alla som är där vad jag ser på väggen. Där är en gris som dansar och, och är det inte härligt att hälla saker i, i, i munnen när man är är, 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 är törstig och sådär. Och, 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 och så bara berättade berätta så saker. Och då var jag världens lyckligaste man. Liksom. Sen mm. så satte de mig i ambulans till Norrtälje sjukhus. Då hade, då hade axeln spontant hoppat in i leden igen. Mm. Ehm, och kanske beroende på liksom bara gupp på vägen och sådana saker. Eller jag att du faktiskt när du inte längre hade så mycket smärta slappnade av. Och då, ja. Annars blev det ju en, det märker ju jag av min axel. Att det är som jag, jag har ju en artros, en ledförslitning i det som kallas för AC-leden, akromio akromio-clavikulär-leden som sitter mellan nyckelbenet och axeln. Säg vad leden heter igen, det lät så vackert. akromio Och den, det i sig är kanske inte det som gör mest ont, utan det är att den gör att jag spänner hela, så att jag har liksom kramp i, i muskulaturerna. Och det var säkert det som gör att du då upprätthåller att den där axeln var luxerad ur led. Mm. Uh, uh, och när du får morfin eller ketogran som är morfinliknande då, då slappnar du av i muskulaturen och då hoppar den tillbaka. Sannolikt. Sen, eftersom det här har hänt flera gånger, i, eller sen så händer det en gång till, axeln Och, sen, och sen efter det så genomgick jag en operation 2016. Gjorde jag, och sen dess har det inte hänt. Men jag drömmer fortfarande mardrömmar ibland om att axeln hoppar över led. Ja, vi ska prata lite, vi ska ta en liten kortis om knark också. För du har en väldigt rolig, tycker jag, eh, eh, take på det. Okej. Okay. Jingle kommer nu. Alltså den där gingen sitter ju alltid som snudd på pitten i Britta, eller hur? Får man säga så? Jag vet inte. Vi, men, du ni ni lyssnare får, ja, lyssnar får, in, ni får, ni lyssnar, får skriva in. Om man får säga så i Britta inte. Till? Till doktor och det stavar man drdavid at fokus. Du ska testa dig. Jag, jag, jag vill bara lägga till. Såg du det här lyssnarmailet som, som eh, vi fick här om eh, sistens. Eh, som nu kommer jag faktiskt inte ihåg vad lyssnaren skrev. Men det ska vi återkomma till. Men det jag studsade på var att han var inte lika förtjust i gingen som du. Alltså smaken är ju som baken ja, kan man lite, så... grann, lite grann säga. Även om jag. Men jag gillar gingen. Även om jag väl tycker att. Eh... Att han, han har fel. Det de, de levande författarpoetgeniet Stig Larsson. Inte att förväxla då med deckarförfattaren Stig Larsson som ju är, är död mm. och rik. Så kan man säga. Mm. Och som, som så heter Stieg. Ja, Stieg. Medan Stig Larsson som, som för övrigt är en god vän till mig och ett totalt fucking geni. Eh, han, eh, varför snackar jag om Stig Larsson nu? Ja, vi pratade om, om eh, det här med gingen. Han hävdade ju och med en fas, redan på 90-talet vill jag nog säga att det finns någonting som heter objektiv kvalitet. Det vill säga mm. att det är inte riktigt så att smaken är som baken utan om man liksom, om man, om man en omdömesgill intelligent person kan säga att det här, mm. alltså Mozart är bättre än typ Sven-Ingvars, men nu men sven säger inget ont om sven Ingvars. Det är ju samma sak som det här att man pratar om att det, här, det ligger i betraktarens ögon. Mm, mm. Att det vad som är vackert och så, det är ju inte sant. Nej, precis, det finns, det finns, det finns objektiva korrelat. Vi kanske ska ta in Stig i podd. Ja, Nej, det gör vi. Stig ska in i vår podd. Ja. Han har för övrigt själv en podd tillsammans med journalist och författaren Cyril Hellman. Uh, Cyril Hellman, Stig Orsen. Den podden heter I otakt med samtiden. Och det är han ju verkligen, så ja. att det är okej. Okay. Och det är en väldigt bra podd, mm. väldigt bra podd. Det är det är det. Nästan lika bra som Dr David och Farbror Erik. Men vi ska, pra vi ska prata knark här, men mm. jag, ska vi testa, jag ska utmana dig på en grej. Du har ju nu gett mejladressen. Mm. Kan du liksom också leverera prenumerationserbjudandet och producenten av Podden. Ja, jag skulle ju kunna säga då att den här podden produceras av nyhetsmagasinet Fokus. Och om man, eh, man kan gå in och, eh, på deras hemsida och eh, klicka på prenumerera. Och få speciella prenumerationserbjudanden där också. Det var inte jätte... Ja, det, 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 det var adekvat. Det var godkänt men inte mer. Fokus.se. Ja, ja. ja det fattar väl folk. Sök, googla fokus så kommer ju upp överst. Bra, bra. Okej, okay, du, du, du har ju skrivit stora informativa artiklar om hur olika narkotiska preparat funkar. Du har ju behandlat folk med narkotikaberoende av olika slag. Alltså narkotika, det är så brett ord. Va? Men vi, narkotika vi ska... är ett ganska dumt ord ja. egentligen för att det är så mycket olika saker. Ja. Men jag, jag ger bordet, jag ger golvet till dig nu Dr. Abbe. För att jag vill att du berättar om den här så att säga testa knark-grunkan. Jag, jag har ju, jag har ju... Äh, ma, ma, ingången egentligen är väl så här att äh, jag är ju förespråkar för någonting som kallas för harm reduction, skademinimering. Eh, vilket tack och lov eh, allt fler inom beroendevården faktiskt ägnar sig åt. och Det som är mest känt som skademinimering som, som liksom vården håller på med det är ju det, det är ju så kallade sprututbyte, till exempel eller det, Att man byter sprutor, eh, att man kan gå in och lämna in sin spruta så att man då ska begränsa spridningen av hiv och, och hepatit C. Eh, och det var ju när det kom extrem skademinimering med tanke på hiv var ju en dödlig sjukdom. Idag är det ju en väldigt obehaglig sjukdom att få men det är ju i, i länder i alla fall inte många som dör av det under förutsättning att man då tar medicin. Och Likadant har det ju skett med hepatit C att det som förr var ju en dödlig sjukdom, dock inte lika fort som hiv, men till slut så, så dog man av att levern, eh, man fick levercancer, man fick skrumplever och såna här saker. Och det var väldigt eh, svårt, länge o, omöjligt att behandla. Sen kom det då behandling, men det var en väldigt obehaglig, långvarig behandling som, som också föranledde att man ofta blev deprimerad. Och, av substanserna som man gav för att bli av med hepatit C. Idag är hepatit C väldigt, i jämförelse väldigt enkelt att bli av med. Så att Det är fortfarande skademinimering med sprututbyte. Men det är ju inte på samma sätt revolutionerande som det var en gång i tiden. Jag vill att du ska, eller jag ska, jag kan testa och säga det själv. Skademinimering, harm reduction. Mm. Står ju, kan man säga, någon slags motsatsställning till den andra Hola. Som är en väldigt repressiv hållning där man moraliserar och, och, och som ju har, har kommit eh, att man så att säga ska då vara... Jag eh, är nolltolerans. Noll men, nolltolerans och straff. Doch, de, vänta, đó... jag, vill, jag vill bara säga att det är för mig helt obegripligt att det här med sprutet byte, Det infördes ju egentligen någon gång i slutet på 80-talet, början på 90-talet av en kvinna som heter Kerstin Thunving, kollegiet med. Men, men då, det tog ju fram till för bara några år sedan innan det här var helt accepterat, vilket är för mig obegripligt. Ja. Och det jag ville bara för, för lyssnarna som... Vad är det här egentligen? Det är ju så här att sprututbyte som ett jättebra exempel på harm reduction. Det är att motståndet mot sprututbyte, det vill säga att ge narkomaner eh, möjlighet till sprutor. Då ansåg man att man, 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 man eh, uppmuntrar deras narkotikabruk. Ja. Eh, och, och, och det är ju en moraliserande hållning kring människor som faktiskt är eh, fast i det här. Så harm reduction, harm reduction är att om man är narkoman och injicerar mm. droger så ska sprutorna vara så rena som möjligt. För ja. det, det gör det, minska hivsmitt och, och ja. allt möjligt. Det är en bra grej. Mm. Medan den repressiva, eh, hårda straffinriktade nolltoleranshållningen säger, äh, säger ungefär så här att om vi ger, om vi ger gratis rena sprutor till narkomaner då uppmuntrar vi narkotikabruk. Mm. Mm. Så att, jag, jag hoppas att ni hänger med på de här mm. två polerna debatten. Mm. Det där har ju Sverige i väldigt hög grad varit på den repressiva och sidan. Är väl fortfarande, det är samma sak som man ja. fortfarande inte har som man har i många länder, så har man ju sådana här rum där man kan, istället för att sitta och injicera på gatan så kan man gå till ett sjukhus och göra det här. Men det har ju ändrats, vad gäller sprututbyte idag så är det ju någonting som är helt... Ja, Det finns säkert människor som är väldigt negativa till det fortfarande men vården är inte negativ på samma sätt. Och likadant så har man ju det här som metadon eller som det heter LARO. Alltså läkemedelsassisterad rehabilitering för opioidberoende står det för. Och det är alltså att man ger Eh, ersättningspreparat då istället för heroin så kan man få metadon av vården. Och, och det är också en harm reduction strategi då. Att man ser att om man ger det här så dör inte folk i heroinöverdoser. Men då får de stå på det här eh, år ut och år in. Och, eh, men, men det har ju varit ett visst motstånd mot det också. Jag, det, har nu, ny, jag, jag har ju jag en nu, ny nu, variant nu, av detta som inte finns i Sverige. Okej, för att i den här inramningen då då, då, då har vi den här, det du vill göra, Jag försökte få tillstånd att göra om jag förstår dig rätt. Ja. Du, ja. Det, det är, och det här är ju som alla goda idéer så har jag inte hittat på dem själv utan jag har helt enkelt tittat på hur det ser det ut i andra länder. Och till exempel i Holland och flera länder i Europa så är det så att där bereds ju då människor som håller på med olika former av narkotika, de bereds möjlighet att testa sin narkotika. Det vill säga de kan kolla om de har köpt heroin så kan de då gå till ett ställe där och lämna in en del av det här för att se, är det verkligen heroin jag har köpt eller är det fentanyl? Och fentanyl är en opioid precis som heroin men som är hundra gånger starkare och blandar du fentanyl i heroinet då dör patienten om, det är liksom, om de tar samma dos som de brukar ta sin, sitt heroin. Då. Så det här är ju verkligen, om, man, om, om vi hade möjliggjort det här i Sverige, att man kan väldigt enkelt som narkotikamissbrukare eller narkotikaberoende kontrollera vad innehåller mitt, min narkotika egentligen. För det första så hade vi ju räddat väldigt mycket liv. För det andra så tror jag att man hade satt lite press på de här illegala langarna. Det är till exempel, det, det kanske inte räddar liv rakt av men i förlängningen så är det ju så i USA ser man ju att de blandar fentanyl i kokain och i MDMA och en massa andra saker som inte alls har med fentanyl är ändå en opi opioid. Alltså. MDMA är ju ungefär ecstasy kan man säga. Ja, det är, ecstasy är MDMA, ska vara MDMA ska jag väl säga då därför att om du köper en ecstasy tablett så har du ju noll koll på om det är MDMA den innehåller eller om det innehåller något. Och mycket av det som sker med den här repressiva narkotikalagstiftningen är ju att de här Människorna som försöker sälja narkotika till eh, andra, de är ju också medvetna om vad som är lagligt och vad som är inte lagligt. Eh, så de, de försöker ju hitta nya molekyler som ännu inte är, eh, som ännu inte är illegala. Och i den... Eh, i den processen så hittar de ju eh, lite... Oftast är det ju de här så kallade internetdrogerna. Eh, de är ju då eh, amfetaminliknande substanser där de har skiftat på någon liten del av molekylen. Vilket eh, ibland, om du har riktig otur, så kan det ju vara dödliga substanser som då ännu inte är illegala. Och det kommer man ju också åt om, om, om människor har möjlighet att testa. Jo, men jag har köpt kokain. Oj, det visade sig, det var inte kokain enbart i det här utan det var en massa annat. Fentanyl också till exempel. Eller som är jättevanligt, är egentligen standard med kokain är att de blandar ut det med ett maskmedel som jag tyvärr har glömt namnet på. Men som i och för sig är ofarligt, just det här, det blandar de ut med för att det ser likadant ut som kokain. Så att det blir liksom hälften så mycket kokain som eh, den här personen tror att de... Så större vinst för försäljning? För cell... Ja, då gör ju langan en större vinst om man bland, drygar ut det med maskmedlet. Då. Eh, men, men, men det här är ju då att jag pratar om det för att jag kom ju på den här idén efter att egentligen ha sett en dokumentär från Holland, eller Nederländerna som det ska heta. <laughs> eh, Holland är tydligen, det har vi pratat om tidigare, en del av Nederländerna. Eh, men från Nederländerna där det är eh, självklart för alla att, att man kan göra det här. Och då, då tänkte jag men det här borde vi göra i Sverige. Så jag vill ju inte hamna i trubbel eh, som beroende läkare. Så jag var ju en, en god medborgare. För det är väldigt lätt. Man kan ha en gaskromatograf eller någon annan form av kromatograf som bara säger vad det, att det här ger färg, liksom utslag för den rätta substansen. så att säga, Eller så kan man göra det här liksom major. Man kan ha en massspektrometer som det heter. och Då kan du se exakt vad allting innehåller. och Det är väldigt lätt och du behöver pytta lite av det här. för att Manik, ta reda på manik det. eller supermanik? Ja, en manik eller en supermanik så kan du väldigt lätt göra det här. Och då tänkte jag, det här är ju skitbra, det här ska jag ju lansera. Så jag, men jag ville inte hamna i trubbel så jag hörde av mig Socialstyrelsen och skrev ett mejl till Socialstyrelsen om att det här är min idé, det skulle jag vilja göra. Vad säger ni om det? Tycker ni att det här känns liksom rimligt? Varpå jag får ett blaha blaha bla svar om att nej, det är inte Socialstyrelsens uppgift för att det här kan vara olagligt. Punkt, ungefär. Och Jag, jag, jag surnade till lite grann, så jag svarade, ja, okej okay, det är inte er uppgift, men vems uppgift är det? Vem kan ge mig svar på det här? Varpå jag svarade, ja, du får väl höra av dig till polisen. Eh, och sen blev jag liksom lite, jaha. Eh. För jag kan ju tycka att det, det som skulle kunna hända är att någon hävdar ju då att jag har tagit emot narkotika. Och, och handla med det eller någonting. Jag vet inte vad det skulle vara men jag vill liksom bara ta det säkra för det osäkra. Du vill egentligen i grunden kolla vad det är som finns på marknaden? Ja. För att du vill att, i den, om nu folk stoppar i sig droger på, alltså på mm. olika sätt, man kan ju då mm. sniffa och, och spruta i sig och olika sätt, jag är inte så, jag är inte så ja. välbevandrad i detta. Men det är ju bättre, om man gör det, det är ju bättre att det är produkter man känner till och som är rena och ja, som man det, kan korreka. Det är så... bättre för alla. Ja. Mm. Eh, och, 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 och kanske då det blir väldigt svårt att lansera, alltså att dryga ut med saker som kanske faktiskt är livsfarliga. Eh, eh, men, men, eh, men grejen var att jag fick ju det svaret och sen så tänkte jag polisen, det kan jag inte höra om, Men då hörde jag om ett IVO. Men då fick, jag inte lika, då fick jag ett vänligt svar, men det var ungefär samma sak. Nej, det här går, det, det, det kan vara föremål för någon polisiär åtgärd, alltså det, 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 det kan inte vi svara på. Så jag fick ju typ samma svar. Så att då, då skickade jag ett sms till vår statsminister och tänkte, kan jag få träffa Gunnar Strömmer? Uh, alltså, du frågade Ulf, Ulf Kristersson om du får träffa hans ja, justitieminister? Han ja. för jag känner ju Ulf sen okay. tidigare så jag tänkte att han kunde ja, introducera ja, mig för Gunnar Strömmer. Ja, eftersom jag inte egentligen skrev till Ulf vad det handlade om så tyckte han att jag skulle prata med Jakob Forssmed då som är socialminister mm. istället. Uh, men uh, men uh, ännu så länge så är det är där jag står någonstans. Uh, Okej, okay, så att, i, om jag fattar det rätt, du, har, du vill göra det här och det, det är ju typ gynna folkhälsan. Alltså folk, alltså, färre vi skulle... skulle ju rädda hur mycket liv som ja, helst. Färre, färre skulle dö i överdoser eh, och allmänt mindre risk för liksom, riktigt dåliga ingredienser i den narkotika som folk de facto använder. Det är ju så att folk mm. kan ju drömma om nolltolerans vilket är vi ska ju ha ett avsnitt om det också. Varför, var, är, det ens, är det ens en bra idé med, med nolltolerans? Det kanske finns bra saker. Men jag skrev ju en artikel, på tal om det, du brukar alltid göra reklam för dina artiklar. Du kan ju göra reklam för en gammal artikel jag skrev eh, om, om eh, narkotika i fokus. Eh, där jag eh, faktiskt... Eh, tog upp det att det var nog en bra idé så länge Sverige var en, eh, du vet, en perifer eh, iskall stat eh, nästan vid polcirkeln som inte hade så mycket kontakt med övriga världen. Då kan du ha den typen av repressiv politik. Det är fullständigt omöjligt i ett globalt eh, samhälle att ha det. Jag vill ändå säga, och det, det, här, det här är verkligen för ett annat avsnitt. Jag menar man kan också ifrågasätta idén att det är jättedåligt med knark. Den idén är jag emot. För det finns ju en massa spännande argument välbeforskade för att narkotiska preparat är i, kan helt enkelt höja värdet av livet. Det tar vi inte nu. Men, nej, inte nu. Men, jag kan väl bara eh, kommentera för, eh, inte, för det tycker jag är ett avsnitt i sig. Men jag vill ändå säga att det eh, Hela, hela problemet är, är ju termen knark eller narkotika för att vi pratar här om, om substanser som heroin, samtidigt som vi har substanser som till exempel psilocybin som inte ens är beroendeframkallande. Som finns i som man kallar det magic, mushroom. Magic, det är, mushroom. magisk svamp. Magisk svamp, liksom, svamp. Så här, om, man... om vi inte ska vara anglofila här. Ja, nej men bara för mm. ett mushroom. Det är ett sånt spektrum av substanser som då eh, verkar helt olika, har inga likheter överhuvudtaget men det blir liksom en, en samlingsterm över det här. Och det är ju eh, Återigen, på tal om vad vi återkommer till hela tiden, det är ju intellektuellt ohederligt egentligen. Och ärendet det här, alltså det, det du så att säga strider för, är att, eller strid för, åt, du åtminstone vill ska hända, det är att det ska bli liksom, tillåtet för sådana som du att se till att narkotika testas utan att ni råkar i klammeri med rättvisa. Och vad är nästa steg i detta? Nu, nu har du försökt kontakta Jakob Forsmed socialminister. Uh, vad är ditt nästa steg innan vi jag, jag är lite inne på ändå att jag har svårt att säga att det skulle vara olagligt att göra det. Eh, därför att om vi säger att du har ett gram heroin, vad behöver jag? Jag behöver ett milligram. Så okej, okay, det är olagligt att ta emot det där milligrammet och lägga det i en spektrometer? Jag vet inte. Men riktigt. om du nu tror att det är lagligt, varför kontaktar du regeringen överhuvudtaget? Eh, jag, vill, jag är väl eh, feg. Ska vi göra så här att vi, vi, jag kommer om x antal månader stämma av med dig om du har tagit det här vidare eller om du gett upp eller fått något toknej eller någonting. Ähm, återigen, ni som lyssnar är väldigt välkomna. Att skriva till dr david at focus.se och det vad du d.r.david.fokus.se jag, jag, jag kan väl säga så ett av de skäl till varför jag kanske inte eh, varför jag egentligen vill ha någon form av backup är ju också att det här ju, ska man införskaffa en masspektrometer, det är ju en jättedyr apparat. Va? En sak jag gillar med masspektrometer, det är att jag, jag älskar när det blir tre konsonanter i rad, samma. Alltså mass, det blir tre s. Mm, mm. Sen skriver man på svenska, man gör, men det är så tråkigt, man skriver då bara två s. Mm, mm. Eller sätter nåt bindestreck och sådär. Mm. Men visst gillar vi sådana Bussstation ja. är sånt, att det heter busshållplats. Ja, ett avsnitt framöver kan kanske handla om de här Undbara kan... tre konsonant, samma konsonanter i oh, radorden. Oh, och då kan vi att vi har ju fått en höstdikt skickad till oss också. Så den ska vi ta då när vi har ett, liksom den verbala hälsan. Har vi fått in en höstdikt? Har du missat det? Ja, underbart! And on that note, höstdikt kommer snart och massa mumsiga grejer. Mm. Ha det bra, hej då!